Det är stor skillnad idag med hur vi kommunicerar i systemet. Tidigare så var det ju utdrag på papper in i brevfack. Vi fördelade en gång i veckan. Jag tog ett ärende, det kanske tog några veckor innan det här mötet blev bokat. Det går mycket smidigare i Lifecare. Vi kommunicerar i systemet. Vi jobbar med meddelanden med varandra, mellan handläggare. Vi jobbar med uppdrag. Vi plockar upp uppdraget. Man kan se att uppdraget är påbörjat. Vi ser vilka handläggare, för det är flera handläggare inblandade, från försörjningsstöd och ekonomiskt bistånd till arbetsmarknadshandläggare, och det kan vara flera insatser för en individ, så att vi jobbar parallellt flera i ärendet. Och det är ett arbetssätt som vi har beslutat om, och det hjälper det här systemet oss till att jobba enligt. Klienten ska inte behöva höra att jo, men nu har jag skrivit uppdrag här till kompetenscenter och nu ska jag lägga det i den här postlådan och det tar nog 3 veckor innan de vittjar den och så sen så kommer du få en tid skicka. Alltså, de ska bara känna att det flyter. Vissa saker ska ju hända bakom kulisserna, så att säga. Och det är ju det jobbet som Lifecare gör åt oss, att jobbet bakom kulisserna fungerar bra. Medborgaren ska bara veta att oj, vad fort det gick och jag fick hjälp direkt. Det uttrycker de ju också, att det är jättebra. Att så fort man får ett beslut så plingar det till i telefonen. Det är inte någonting man behöver liksom efterfråga hela tiden. Det är ju ett betydligt mer lättanvänt system. Det är enkelt att se vilka kontakter och företag vi har samarbete med. Det är ju en bra funktion att man kan skriva en dokumentation. Vem är det som senast har haft kontakt och vad blev bestämt? Finns det olika krav på företagen, vad de söker och vad som krävs för att vara där? Så att det blir ju proffsigt att man kan se innan när vi jobbar i teamet, så att vi inte ringer på samma kontakter. För det känns ju inte bra. Vi vill ju minska den administrativa bördan på socialsekreterare. För det vi kan och är duktiga på, det är att jobba med förändringsarbete med personer. Och då måste vi träffa klienter. Så att vi kan inte vara fast med miniräknare, papper och penna. Verksamhetssystemet stödjer liksom våran verksamhet snarare än tvärtom med Lifecare, så som det har varit då med andra system, att det blir ett jobb i sig att jobba med systemet på något vis. Så det upplever jag ju inte med Lifecare.